In trea med. Ja, trea in. Fett om vi stannar till bort. Kör ni för den här växelbänken. Trea. Det blir inte så jävla känsligt. Där hur det är. Ska vi byta för sen eller när ska kommer ju klockan bli natta innan eller ska vi köra ganska inte så många sekunder. Man känner lite men jag har ingen tid. Han borde väl för fan höra det där. Vad 20 spänn där.